Ja, Clement, du tappet 2-1 til det mot Bjørn, tror jeg. Hvordan vil du løse dysten? Ja, jeg vet ikke. Alltid, jeg får en mål her, jeg vet ikke, og her virker... Ja, jeg vet ikke, jeg alltid videre bedre med en partner dysten, men jeg vet ikke. Vi klarer ikke å score, og lorsker da bort til en dag kjedelig. Ja, vi lägger då lite trust och Björn trust och man ser ju sätten i halv och sätten i halv är ju men häften är kanske inte vi. Nej nej, alltså vi drar stånd nu eller i live lägger jag där och nej, vi ska ju knocka chansen till att alltså hvis vi var kunde så du kanske kan finns två mål lägga där men nej, det ska bli bättre och det blir det. Ja. Tala ni ju om några lilla kriser i sexrutan, men vannar är ganska goda till att ta vänta till nästa dist. Ja, så ja, så var det det, så vi där var kör det happy eller nå. Och ta bli vi där vi uppsätter som svärcher och ta mot här det slut. Jag har bett här ska vara tröst i att göra. Ja, absolut. Vi får ändå för kvant så får tröst i men happy är ett av dem lyna som vi inte vill gärna vilja vinna. Vi tackar för reklamet.